Jag heter Johan Falk, matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte att vi skulle ta oss ett räkna exempel på en elastisk stöt. Det finns en video som är ganska kul som är länkad från den här videon eller i den här presentationen beroende på hur du tittar på det. Det är en basketboll och en tennisboll som släpps från hög höjd. Du kan se här. Jag tänker inte visa hela videon och lägga in en länk här så att du kan se vad som händer egentligen. En kille som släpper basketboll och tennisboll tillsammans från typ 5 meter upp och så flyger tennisbollen iväg högt upp ordentligt. Sådär. Vi ska inte kolla på allt det här, men vi ska använda det här för att räkna hur högt når tennisbollen egentligen. Det är en intressant fråga, förstås. Och för att lösa den så har jag googlat lite grann och sådär och undrat eller frågat hur mycket väger en basketboll, hur mycket väger en tennisboll och sånt där. Basketboll och tennisboll väger ungefär så här mycket. 0,62 kilo för en basketboll, 0,057 kilo för en tennisboll ungefär. Höjden här uppskattar jag till 5 meter och det är den största osäkerheten vi har där. Och den gör att jag begränsar mig till en gällande siffra när jag löser den här uppgiften. Så att det blir så här väldigt grovt räknat, men det duger. Och sen så säger jag att vi har en elastisk stöt mellan de här två bollarna och det stämmer inte riktigt. Lite energi försvinner och sådär. Men vi säger att det är elastiskt. Ja, och så ska vi räkna på det. Så. Om vi släpper någonting från 5 meters höjd så får vi en viss hastighet. Som vi kan räkna ut när de här kommer ner till marken. Det blir ungefär 9,91 meter per sekund. Och jag säger att både basketbollen och tennisbollen får den här hastigheten, den här farten. Och det är inte riktigt sant för basketbollen faller faktiskt lite längre än tennisbollen. Men igen, det är så här. Så pass små skillnader att vi kan strunta i dem. Speciellt när vi bara har en gällande siffra. Då kan vi ignorera de små skillnaderna. Då kan vi räkna ut rörelsemängd för basketboll och tennisboll. Och här ska du lägga märke till att tennisbollen har en negativ rörelsemängd. För den är fortfarande på väg neråt när bollarna kolliderar. Basketbollen har studsat mot marken och på väg uppåt. Så den har en positiv hastighet. Jag sätter positivt uppåt som standard. Tennisbollen har en negativ rörelsemängd för den är på väg neråt. Sätter vi in värden här så kan vi räkna ut den totala rörelsemängden till ungefär 5,58 kg per sekund. Och den totala rörelseenergin lägger ihop för basketbollen och tennisbollen till ungefär 27,6 joule. Och det är de vanliga formlerna vi använder för att räkna ut rörelseenergi. Jag hade för basketboll och tennisboll för sig. Så, och det här har jag räknat ut och slagit in på räknaren och liksom skrivit ut vad vi får för värden. Och det tycker jag vanligtvis är ett ganska fult sätt att göra det. Bättre att behålla variabler så långt som möjligt i sina beräkningar. Men här har jag slagit ut ändå. Jag kommer göra det flera gånger under beräkningarna. För det här är värden som inte är tillrättalagda för att det ska bli någorlunda snällt. Det här blir ganska jobbiga värden och då har jag avrundat och jobbat vidare på det. Och igen, vi har så pass stora osäkerheter så att avrunda lite grann på vägen gör ingen skillnad egentligen. Så, okej. Okay. Då har vi totala rörelsemängden och vi har totala rörelseenergin vid stöten. Och om det här är en elastisk stöt så vet vi att rörelseenergin bevaras. Här har jag skrivit upp att rörelsemängden bevaras. Basketbollens och tennisbollens rörelseenergi efter stöten, det är den här tvåan som markerar att det är efter stöten. Den är bevarad och så är det för alla stötar. Och rörelseenergin är bevarad om det är en elastisk stöt. Och det säger vi att det är då. Jag tänker räkna på rörelseenergin så här. P kvadrat genom 2m. Du är förmodligen mer van vid mv2 genom 2. Och byter ut p här mot m gånger v så kommer du se att det blir precis samma sak. Det här är en ganska behändig formel för rörelseenergi att ha till hands. Om du har rörelsemängd och vill ha rörelseenergi så är det här fiffigt. Okej, rörelseenergin efter stöten ska också vara 27,6 joule. Och det här ska vara är det basketbollens rörelseenergi plus tennisbollens rörelseenergi. Så p kvadrat genom 2m för basketbollen och p kvadrat genom 2m för tennisbollen. Hur kommer vi vidare härifrån då? Det här är två samband. Vi har två obekanta i den här basketbollens och tennisbollens rörelsemängd. Jo, jag tänker göra en liten substitution från det första sambandet här. Där jag säger att basketbollens rörelsemängd kan vi byta ut mot någonting som innehåller tennisbollens rörelsemängd. Och jag väljer att göra en substitution åt det hållet för att det är tennisbollens rörelsemängd vi vill ha ut till slut. Man hade kunnat
lösa ut tennisbollens rörelsemängd här istället, men det hade blivit jobbigare i slutändan. Där tar jag och sätter in, byter ut basketbollens rörelsemängd. Och då får jag ett uttryck som är ganska långt och jobbigt. För att göra det lättare för mig själv så har jag satt in alla värden på massor här. Och sen har jag bytt ut tennisbollens rörelsemängd mot x. Så får vi ett uttryck som är lite lättare att läsa och skriva. Och då blir det typ så här då. 27,6 joule är lika mycket som basketbollens rörelsemängd. Det är 5,58 minus x i kvadrat delat med 2m. Har jag satt in värdena på det. Plus x i kvadrat delat med 2m för tennisbollen. Och då blir det här. Och vips har vi oss en andra grads ekvation. Den ska vi läsa. Det blir lite räknande i den här uppgiften. Men det kan man leva med. Det är en andra grads ekvation. Det kan du lösa grafiskt om du vill. Det är smart. Du kan använda PQ-formen om du tycker det är kul. Jag gillar mest att kvadrat komplettera. Så det är det jag kommer göra. Vi har den här ekvationen att börja med. Tar och utvecklar kvadraten här uppe och försöker förenkla, dela med 1,24 och sånt där. Då får vi något som blir ganska snällt ändå, förvånansvärt snällt faktiskt. Så vi har två stycken x2-termer nu, en x-term och en konstant. Skickar över konstanten, samlar ihop alla konstanterna förresten. Så får vi det här, och det här är ungefär ekvivalent med, det här är inget riktigt tecken, det finns inte egentligen, jag hittade på det nu. Men jag har avrundat lite grann på den här koefficienten framför x kvadrat. Men det är tillräckligt nära ändå. Och om man vill lösa den så finns det olika sätt att göra det. Jag gillar som sagt att kvadratkomplettera. Så jag kvadratkompletterar det här uttrycket. Får 9,58 någonting någonting i kvadrat minus 4,60. Får det här. Så här. Lösa en andra grads ekvation. Du kan göra det här själv. Det är inte det vi ska fokusera på nu. Men jag får fram att x är 0,470 plus minus roten är 0,481. Och det här ger oss då två olika x-värden som är då vår rörelsemängd för tennisbollen. Två olika x-värden. Det ena är en negativ rörelsemängd, det andra är en positiv rörelsemängd. Den positiva är ganska mycket större. Och då kan vi fråga oss varför blir det två olika? Ja, det är för att det finns två olika möjliga konfigurationer, två olika hastigheter som tennisbollen kan ha tillsammans med basketbollen, så att de får en viss rörelsemängd tillsammans och en viss rörelseenergi tillsammans. Och det ena är innan stöten, det andra efter stöten. Och den här första, det ger oss rörelsemängden innan stöten. Det kan man räkna på och faktiskt se att det stämmer rätt bra. Vi kan också se att den är negativ. Här är bollen fortfarande på väg neråt. Här är den på väg uppåt med ganska mycket större hastighet. Så, här vet vi alltså rörelsemängden efter stöten för tennisbollen. Tar vi och delar det med tennisbollens massa så får vi en viss hastighet och den visar sig vara ungefär 20,4 meter per sekund. Wow! Då vet vi tennisbollens hastighet på väg uppåt. Hur högt når den då? Ja, hastigheten har vi här. Rörelseenergin blir till lägesenergi. Vi har mgh lika med mv2 genom 2. Löser vi ut höjd ur det här så får vi att det blir ungefär 21,2 meter. Jag sätter in värden på hastighet och tyngdaccelerationen här i Sverige. Och då har vi ett svar. Bollen når ungefär 20 meter upp. Om vi avrundar till en gällande siffra. Och det här stämmer ganska bra med vad vi kan se i videon också. Så att det verkar rimligt på det viset. Vill man göra det här lite svårare, vet du. Vi ska faktiskt göra så här. Vi bläddrar igenom hela uppgiften lite snabbt för att se vad vi har gjort för någonting. Vi har tennisbollen, jättekul. Vi börjar med att räkna ut rörelsemängden från början. Vi släpper den från 5 meter, släpper bollarna från 5 meter. Då vet vi vilken hastighet de får nere vid marken. Vi kan räkna ut rörelsemängd för de båda tillsammans och rörelseenergi för båda tillsammans. Och det är nyckelgrejer, de behöver vi för att räkna på det här. För att rörelsemängden är alltid bevarad i stötar, så den är bra att känna till. I en elastisk stöt så då vet vi att rörelseenergin också är bevarad. Så räknar vi ut, sätter upp ett uttryck för både rörelsemängd och rörelseenergi efter stöten. Gör en substitution för att kunna lösa det här på något vis. Då får vi en andra grads ekvation för att lösa ut tennisbollens rörelsemängd. Det gör vi på valfritt sätt.
få fram rörelsemängd, två stycken rörelsemängder. En som är innan stöten, en som är efter stöten. Det visar sig att rörelsemängden efter stöten ger oss hastigheten som är 20,4 meter per sekund. Till slut, 20,4 meter per sekund uppåt kan ge oss en viss höjd om vi använder omvandling av energi. Och det blir ungefär 21,2 meter. Så bollen når ungefär 20 meter upp. Så funkar uppgiften. Så kan vi lösa den. Så kan vi tänka kring den och räkna på den. Och så. Vill man göra den här uppgiften lite annorlunda. Så kan man säga att det försvinner en viss mängd energi. I de olika kollisionerna. När bollen studsar mot marken. Eller när bollarna studsar mot varandra. Och det blir inte så krångligt att räkna på det. Vi kan räkna ut rörelseenergin när de krockar med varandra, så drar vi bort 7% av det. Och det är inte värre än så. Mycket mer elakt är däremot om man använder variabler, okänd höjd i det här fallet, som vi släpper bollarna från. Då blir vi tvungna att behålla en variabel genom alla våra beräkningar. Det blir typ skitjobbigt. Så det vore ganska elakt att göra så. En annan elak variant är att säga att bollen når en viss höjd. Tennisbollen kommer 25 meter upp. Hur högt upp släpptes den? Då blir vi också lite grann tvungna att sätta in en variabel och behålla den genom alla uträkningar. Eller så räknar vi baklänges, så det kan bli ganska jobbigt det också. Och det var det. Hoppas du tyckte det här var kul. Vi ses i en annan video. Ha det så bra. Hej då.